Ännu längre. Du, jag hittar Mace med 2300 i damage, jobbe. Oj, oj, oj. Här. Tackar. Ska vi öppna på den? Ja, 53% bara. Ja, det är inte så, inte så noga. Inte mer? Nej. Ja, vi måste göra ett nytt game sen när stan ser ut som AIDS. Ja, jag tänkte också på det. Vi kan byta stad bara. Det är sant. Är du drömd nu? Nej, ibland så. Ja, det får vi fan göra. Här får man ju hjärndödning om man hänger för. Jag gillar fan akt 1 nu så in i helvete. Den har blivit riktigt god en stund. Tömmer på sen lite grann här bara. Ska lite. Ja, vi kan ta snart. Kan ta A1. Det är på jävligt olika. Herrejävlar vad det såg ut där. Jag föll på det. Ja, jag var ju och lämnade sålde skit. Ja, jag drar och gör det också. Vad fan är utgången här? Är den nere i hörnet där? Nej. De är med och säljer lite då. Tillbaka. Ni kan porta med, jag har lite mobb sen. Ja, bara fucka upp lite grejer. Jag har glömt att laga. Kan det vara nere i hörnet där eller? Annars är det last slutdrift. Nej, det kan det ju inte vara. Jag såg det nu, jag vet inte, du är RG. Nej, jag tror att du har rätt faktiskt. Jag tror att vi kan gå ner här nu. Jävlar vad mycket vitt man har fått på den här kartan. Det är bra. Det är riktigt bra. Tack. Lägger bollen. Gillar det. Gillar ni bollen? Ja. Gillar du att lägga ner den? Vad sjuk i huvudet är det ändå. Jag måste porta till stan. Gammeläng. Ja, det. Jävla skit, det ligger i stan för ett nytt game snart. Åh, en bror med lätt. Det är lätt. Han är deep pocket sånt. Jag orkar inte kolla. Jag kommer på en väldigt... Man har lutat guld, tror jag. Okej. Jag tror det att man har lutat en 500 000. Ja, det låter eller en... Liknande. Eller en miljon eller något. De är RG. Ja, snel RG. Tack, du står inte i buffen. Jag fann det till den bossen. Ja, jag var inte det. Bra tänk. Bra tänkt där, Johan. Skönt det ska bli när Paragon som där rasslar in sen. Det går ju så jävla fort i början. Ja, nu är det bara låta allt. Kista här nere också. Du, vill du ha den över lätten eller? Okej. Så vilken är det?
Ja, om du frågar mig så svingärna. En Heart of Iron så ni kan få slåss om här. Sex. Ja, Kalle kan ta den. Ja, det var typ 3%. Men det är socket, säger jag, det är det. Tack. Mm. Gött, fick vi lite goa affis här. Mm. Jag börjar bli jävligt tvungen att gå upp toaletten snart, det är jävligt. Det är inget okej. Får man? Jag har ingen skedulerad toapaus än 22.59. Jag kör rullande schema på dagsbesöken. Ja. Jag har fan varit bajnade den timmen nu. Fuck off, baja. Hinner inte just. Han räddar hamna efter. Busy. Missa lugnt. Fuck den nu. Jag blåser ner den här trashet upp. Det är det. Och Johnny går till kistan så kanske. Så jävla loot gått med. Det är bra. Det är viktigt att du får SMK. Ja. Inte just nu. Eller ja, i och för sig. Ja. Det hade varit värre då. Vi har ju inget om att få den en gång tidigare under tiden. Nej, då kan man ju börja direkt ändå. Mm. Som sagt, ZDP-serna kör ju med en jävla vanilla-mode nu. Vilken är det? Jag måste sälja, ingen aning vad den heter. Vet du hur den ser ut? Nej. Eller jag kan inte komma på den. Men det där håller ju Lizard koll på. Blir den för poppis och det är det enda som gäller, då kommer de göra om den. Ja. Ja, det är ju för att den droppar health globes till 300. Det är den där, ja, just det. Nice. Ja, just det, och så får de via Blood Legends där. Det är jättekul cool down på Zomber också nu. Det är det. Så att när de dör, de jävlarna. För det gäller en runa på den vanliga Zomberdagen. Precis. Ja. Då slaktar han väl sin egna sombrugg bara för att det ska droppa hur mycket annat som helst. Eller så var det inte den. Jo, nej men det är nog. Det är nog den. Ja, de hade kommit på några jävla grejer i alla fall. Tack. Den blir jävligt svår för dig upptag på Johan i alla fall. Okej. Okay. Ja. Mm. Det är med att den är från Vanilla. Mm. Den finns inte mer. Inte Bob. Så att, om inte Bob Vanilla grejer. Han kan köpa den för IRL-pengar. Och det... Ja, det är sant. Vi går in på... T2 JSB då. Den man krigar på. Level 50. 50? Mm. Fan, det är okej. Ja. Han börjar ju efter oss. Han har inte legat på matsidan i alla fall. Nej, men är rätt bra när han kör. Fick jag Blackthorn-byxor? Så? Ja. Och med dubbla socket. Nice. Alltså jag har ju typ ingen vitalt nu. Jag har ingen vita på Heart of Iron och ingen vita på... ...byxan. Det var 130 000 HP, jag är inte jävla viktigt. Men mindre än mig, då har man lite. Jag kan socka dem med vitalitystenen eller något bara så. Får jag lite grann. Nej, det är fikt. Ja, det är det fan med.
Har riktigt dålig stil om du gör det. Alla är byta ut det mot någon 67 grej sen ändå. Gul förmodligen. Mycket möjligt. Ajajajajaj. Fan vilken smärtfri lansering det blev. Ja, galet. Det vet vi ju inte, det kanske inte 100 000 personer som inte kommer in. Fattar man lite senare. Så sparar sig till grejerna. Ja, just det. Ja, det har varit skön. Man loggar in imorgon och så är gubben borta. Då blir det en ticket. Det du gjorde igår hände inte. Okej. Då kommer jag ha väldigt svårt att komma igång igen. Tror jag aldrig. Lite irriterade har jag faktiskt blivit. Jag med. Står du någonting, Grim? Ja, just det. Där. Det är mycket. Jo, när jag ser Doggy är det, det var ju tre delar man använde. Det var ju både ring, det var ju sojen, den hade ju reduced cooldown på... Alltså specialsojen, vanilla sojen. Precis. Och sen var det homunculus reducerade cooldownen. För ja. Den var ju den viktigaste, han har en riktigt hög roll på. Så att man fick ner det till zero. För ja, hade man inte noll, då är det, då funkar det liksom inte. Nej. Vad fan var det mer fel? Jag måste kolla det. Skullgrass. Ja, alltså det är folk som har sparat såna gamla grottidelar då som drar fördelar i nu. Det är lite sjukt igen. Ja, det finns folk till allt. Det finns folk som... Jag har faktiskt salvat all min vanillage. Fan, ska man med det? Ja, kanske. Jag tror jag är en Witching Hour som någonstans ligger. Ja, det är ett försök. Tack, nu ska jag tömma på så. Ja, de är med. Lika bra vi gör också nu. Ja, visst, vi gör det ihop. Vi är rättare. Då blir ni inte gankad i stan. Så den här ryften byter vi till Akrättbyn, tycker jag. Ja, visst. Visst. Fan vad ni hade hittat grejer då. Eller jag var inne och sålde själv förresten förut. Så, är det okej att jag kör på eller? Mm. Ja, jag har börjat här. Nice. Fan vad fet den ser ut nu din Witch-Doktor. Jag gillar den när den börjar få upp riktigt gear så är det ju jävligt snygg. Den ser helt fel skadad ut. Snygg är fel ord kanske. Svajhänder. Ja, men så fanns det en väg där. Tack. Ja, jag kommer till er.